Det finns en man som startar en YouTube-kanal. YouTube-kanalen heter Axpressa. Servern han spelar på heter Axplay. Han brukar spela Minecraft på sin kanal. Servern har också Parkours. Servern har också Subs som har gjort att jag kommit till så många subscribers jag nu på. Subsen har också donerat saker åt mig på servern. Hej, det här var min 5 prenumeranter special. Och nu får ni se lite fyrverkerier. Hoppas jag kan komma upp till 10 prenumeranter. Det är ett val.